Ja, välkomna till dag 7 av Operation Redline. Och idag har vi ett ganska fint väder med typ lite små lätta moln. Och med en molnbas på 12 000 fot. Vinden är 10 knop, så det är inte så mycket att skriva hem om heller. 30 grader varmt. Så här på eftermiddagen 17.30. Jag räknar med att uppdraget kommer ta ungefär 30 minuter från start till mission accomplished. Det primära uppdraget är att Rattler anfaller mål 9 som är Khan Abu Chemical Storage. Strax norr om Damaskus. Vi kommer använda 2000 pounds J-dams. Och målet består av två byggnader och de här byggnaderna har egna brytpunkter. Som support har vi Hornet med Hornet som genomför SEED mot SA-2-er som finns vid Al-Dumair och Saikal samt SA-5 vid Homs och Kalkala. Och alla de fyra SAM-sitesen har brytpunkter i närheten så att ni vet ungefär var de ska dyka upp någonstans. Nu har vi inte en lika fin kartbild som F-16 har med sin HSD kanske, men ja, ni vet vad ni ska leta efter dem i alla fall. Brytpunkt 1 är som vanligt Bullseye. Brytpunkt 2 är en ingress point strax norr om gränsen mellan Syrien och Irak. Vi startar idag på H3 för övrigt, som är en flygbas i Irak. Och anledningen till att vi har en ingress point är att om vi rundar ingress pointen så kommer vi inte av misstag flyga in över Jordans territorium. Övriga resurser idag är lufttankningsflygplanen. Vi har två AWACS, en som snurrar över Medelhavet och en som snurrar över Irak för bästa radartäckning. Och så har vi Trash som snurrar över Medelhavet och försöker störa ut luftvärnet över Damaskus. Och vi har våran ubåt som anfaller flygbasen Saikal med kryssningsrobotar i hopp om att slå ut de MiG-29 som står där. Så här ser ju stora översikten ut. Vi startar som sagt var i H3 nere i Irak här i hörnet. Och målet ligger här borta precis nordost om Damaskus så att säga. Mellan två flygbaser. Som ni ser här, Saikal och Al-Dumair. Och de har ju SA-2, bägge två. Och så har vi då SA-5 i Homs som täcker större delen av Damaskusområdet. Och så SA-5 i Kalkala som täcker hela södra Syrien. Som största hot, så att säga, största SAM-hot. Sen finns det flera SA-2-anläggningar runt Damaskus och SA-6 och sånt där också. Men de är ju inte riktigt lika stort hot för den här operationen. Och här har vi då våran ingress point strax nordost om At-Tanf. För här går ju gränsen till Syrien. Den är utritad, tydligare markerad på F10-kartan sen. Så att man inte flyger härifrån och så genar in här. Utan vi flyger upp och in. Och det gäller även tillbaka sen, för sen har ni bara en... Till exempel brytpunkt 1 är då Bullseye och så brytpunkt 2 är IP och sen brytpunkt 3 etc. är mål och så. Och så kanske nästa brytpunkt är flygbasen och då är det ju lätt att man tänker att då flyger man rakaste linjen, men gör inte det, flyg runt här ner. Notera att banriktning, startriktning står i flightkorten och det är runway 06 för Sting och Venom.
bana 11 för Hornet och Rattler. Och för reservbasen är det bana 12 för bägge baserna och för alla flights. Fan vad långt vi får taxa då. Hornet 2 klar för start. Hornet 3 klar för start. Det är brytpunkt 2 vi bör gå åt först. Sant. Okej, brytpunkt 2 då. Det är klart med mig, eller? Papporna lyfter vi. Vi till oss. Sorry Biscuit, jag vet inte varför min plan driftas så jävla mycket på banan. Jag tänkte inte på turbulens. Men du smakar inte in i varandra eller? Nej, jag tror bara turbulens från skolan. Det är inte bara driftning. Rävlöp, man har tappat intresset för mig i alla fall. Där kommer alla skolan till mig. Bullseye 076, 25 nautiska, misstänkt 29, riktning öster. Shuro har sniff 29 270 om det hjälper. Men om inte jag har honom, jag har honom. Shooter, Magnum. Venom 1, Fox 3. Kan bekräfta MiG 29. Okej, Biscuit, var redo för att vi skjuter vid 25 hastighet. Venom 1, Splash. Okej. Shooter second Magnum. Uppdatering om flygplan i Libanon. De fortsätter cirkla. Eller ja, flyger runt. Shooter bekräftar att minst en SA2-radar är nedkämpad. Vi är SA2 precis vid flygplatsen.
tänker att vi skjuter alla fyra, eller vad tänker du? Två stycken, redo nu. Vi gör. Magnum. Magnum. Nej, jag tror jag faktiskt upp det. Rabbit, Venom 2 här. Har du någonting åt mig? Venom 2, inget flyg i luften som är fara för uppdraget. Shooter, Magnum, Defensor, SA3. Vi har vilken slut på loppet. Defensor, är det fara eller något? Fan, ta den där jävla SR3 då. Roboten missade. Jag fortsätter mot buss 5 och målet. Jag tror jag får bryta och åka tillbaka till Kåsö. Uppfattat, jag tar över här då. Var försiktig på utpassagen, det finns en skjutglad SA3 nära flygbasen. Kvitteras. Ett stycke SA5 nere. Nej. Magnum. Okej, okay, jag avslutar det här. Vilken SA5, den norra eller södra? Södra. Tjur har avlossat alla sina Magnums, jag är på väg tillbaka. 0754, Nautiska, MiG 23, höjd 14 000. Uppfattat. Hej Ted. Hej Shooter. Jag har båten här 60. Skate, har du dem på radarn? Jag har dem, men radarn vill inte riktigt. Sponsor, har du dem på radarn? Jag har en på rad. Nej, nu är den borta. Ser den inte. Rattlet kan ta en flyg till. Jag har bilden med kapitlet. Circuit Rabbit, de två ovanför mig, är de fientliga? De är fientliga. Kvittar så jag går på en. Spongegate och Circuit, ni går nu på samma mål, samma två mål. Den jag har klockan 12 är fientlig, va? Ja, skjut. Söker du på en på låg höjd, typ 8000 fot max. Ska inte vända om, han får inget radar eko. Söket, den går att skjuta på. Jag följer med dig, den följer upp här. Men jag ser att Sponge, jag här 015 11 nautiska flyger sydöst. Höjd 18000. MiG 23 troligtvis. Avstånd. 10 nautiska. Riktning 057.
Circuit splash